Jag heter Anna-Lena Laurén och jag skulle vilja tända ett ljus för Natalia Estemirova som var en rysk människorättsaktivist och stationerad i Tjetjenien och rapporterade väldigt mycket om människorättsbrott i norra Kaukasien, alltså Tjetjenien, med omnejd och blev mördad för några år sedan och vars mördare fortfarande inte har identifierats. En mycket modig kvinna.